Ja, då är vi tillbaka för ett försök igen då. Den här gången har vi batterier och allting, men vädret är inte riktigt på vår sida. Lurad! Vi har inga batterier! Nej! Yay, vi är här nere och kameran laddar. Nu är vi äntligen tillbaka igen! Ställ ut mattan! Nu har vi ju det jag ville ha. Allting är blött. Naturen är blöt. Det bara rinner vattnet. Och så har vi det här jag ville ha. Bara, vi har inte dimman riktigt. Men det funkar ändå. Det kan vara så att det är fel på Oskars kamera. Kolla nu. Kan inte kommunicera med batteriet. Moment of truth. Alltså. Ja, det funkar. Den här texten. Jag vet inte om det har varit där förut. Men det kan vara så att vi alltid har haft batteri varje gång. Vi har trott att det var slut! Men nu så... Oh my gosh, Jesus Christ, går inte att förklara. Nu har vi bytt kläder här och Erik gör sig beredd för att klättra. Kan vi se här på närbild när Erik klättrar. Oj, magnifika moves. Jävlar. Nej, nu flyttar du kameran. Nej. Gjorde du? Du sa det. Gjorde du? Nej, jag såg inte. Nej, det tror jag inte. Det är bra. Hur vart den då? Kolla, kolla. Ja, egentligen fick vi ju den bilden. Men vi har redan fått en jättefin bild. Okej, jag håller på att testa att ta lite bilder i min profil. Oh my god! Det är ju hur rolig som helst. Det där är den här profilbilden. Ja. Jag vill också ha en sån profilbild. Vi ska ta en likadan på Oskar. Okej, är du redo? Samma grej. Kolla in mina benen! Jag har en Monkey man! Monkey man! Har vi växlat kläder mycket eller? Ja. Tack för att jag gillar hos dig.